Sofia Wistams oväntade avslöjande har sparat nakenbilder på exet, jättemånga. Sofia Wistam erkänner att hon sparat mängder av nakenbilder på exmaken Orup. Programledaren Sofia Wistam, 57, är oerhört bjusig och transparent. Detta har vi inte minst fått lära oss i podden Wahlgren och Wistam som hon har tillsammans med bästisen och lika bjusiga Pernilla Wahlgren, 56, där vännerna pratar om allt mellan himmel och jord. Det är dock inte bara i podden med Pernilla som Sofia delar med sig av sig själv. Häromdagen fick lyssnarna i NRI Morgon höra ett oväntat avslöjande. Relationen till Orup. Sofia Wistam och Thomas Orup Eriksson, 65, träffade varandra under en tv-inspelning på det glada 80-talet. Även om Sofia var tillsammans med inspelningens regissör, Hannes Holm, kunde hon inte bortse från attraktionen som uppstod mellan henne och den karismatiske Orup. Sofia och Orup inledde en affär som sedan resulterade i ett magiskt bröllop 1989 och sonen Kid som föddes 1991. Relationen höll dessvärre inte och 1996 begärde paret ut skilsmässa. Sofia blev sedan tillsammans med Anders Ram och fick dottern Cindy Ram innan hon slutligen fann sin nuvarande make Magnus Wistam och födde sönerna Texas och Lennox Wistam. Även om det var en kämpig separation med Orup är paret idag goda vänner. De är till och med så pass goda vänner att Orup var bjuden på Sofias bröllop med hennes nuvarande man Magnus. Min livsfilosofi är att inte älta. Jag tänker att Orup och Anders är en jättestor del av mitt liv. Jag tycker om dem. För mig är det inget konstigt att umgås med dem jag har barn med, har Sofia tidigare sagt till Expressen. De många nakenbilderna. Sofia har varit fast programledare för NRI Morgon sedan januari 2023. I ett av de senaste programmen diskuterades källarrensning varpå Sofia kom med sitt stora avslöjande. Sofia berättar att hon nyligen rensat sin källare på gamla foton från när barnen var små. Eftersom det inte fanns någon möjlighet att spara bilder digitalt brukade Sofia skriva ut bilder och spara i egengjorda fotoalbum eller i olika lådor. Bland alla dessa lådor hittade hon gamla kärleksbrev som hon sparat. När Sofia nämner kärleksbreven hoppar kollegan Anis Don Demina in och frågar om Sofia även sparat nakenbilder på exmaken Orup i källaren. Absolut, jättemånga. Man är väl ett par och tar bilder på varandra, svarar Sofia glatt.